En kör. Som inte kör. Ja, stämmer jag. Vi går vidare och tittar lite. Vi är i Karin Frimla från Örebro och vi har ett hedersuppdrag att få sjunga lite julsånger här för er på marknaden. Fin gammal kakelugn. Så den har jag lärt mig att montera ner nu. Så kanske ska jag börja. Ja, det var ju någon form av butik. Ni är på en av gårdarna i Valköping. Ska vi se om det är någon slags utställning här kanske. Det får jag nog inte ta kort på. Här då, Konst i Blindo i Valköpingsrummet. Ja. Det är utsidan på Valköping. Flask i flask. Ja, nu har vi varit i Valköping. Där borta är det marknad som vi ser. Det var fint. Ja. Och utställningen var... Ja, en blindutställning var det? Ja, det var någon som var blind som hade gjort konst. Det var punktskrift inuti där. Mm. Ett rep som man kunde hålla sig om man ville. Och så hade de inte skrivit texten där för att vi också skulle kännas utanför. Ja. De hade skrivit texten, ja, så vi såg. Ja, men bara på en del av grejerna. Ja, men det var ju för blindan. Ja. Men då skulle vi också känna hur det kändes att vara utanför. Ja. Ja, jag ville visa vad vi köpte på marknaden också. Är till spisen till jul tänkte jag ha. Den här tänkte jag ha mera året om. Hänga på spisen. Kött. Ja, det här ska vara... Ja, det står ju, vad står det? Är det kött ska det stå? Är det kött? Är det rökt eller? Ja, det står rökt. Mm. Det blir gott. Jag vet inte vad nu ska jag göra med det här, men det får vi se. Ses nästa gång. Ja. Hej.